Overdose. Hang on to them, come on. Ryktet säger att Ingvar och en som heter Finn har stulit en väska från greven. Nils. Finn. Greven. Känner du honom? Han är en farlig jävel. Honom kan du aldrig ta. Som en vansklig och krävande. Du är ju någon viktig förrättningsmän och du är kriminell. Jag tänker döda honom. Du skulle aldrig kunna döda någon. Jag måste i alla fall försöka. De sa till dig att döda Finn och Ingvar. Jag vill veta vad som händer med honom. Du har inte säkerhetsbälte på dig. Nils, vänta lite! Men en far måste ju kunna hämna sin son. Det är någon tydlig till folk och mina. Någon tydlig till territorierna mina. Och det är så väldigt vanskligt att skönna vem det är. Det är din jävla banan. Salve det. Skimmunkis. Jag sveter kemas. Hur sliten har man? Blivit dirty Harry nu eller?